Vad ska vi göra idag då, Pippi? Tänka, det vet jag. Tommy och Annika ska rensa jordgubbslanden. Rensa jordgubbslanden? Mm-mm. När det är så vackert väder, kan vi göra en annan dag? En annan dag? Nej, det säger ni jämt. Kunde du inte hitta på något värre? Det ska rensas idag, för annars gror de igen. Låt dem gro igen då! Jag tänker inte ligga där och rensa jordgubbar när det är så himla vackert väder. Jag går inte! För det bara skäller och skäller jämt. Det bara skäller och skäller jämt. Det gör jag väl inte? Jo, det gör du. Nej. Ja.